Ja, vi är på plats på Lidingöloppet och Team Santanders 100 stycken deltagare ska ta sig an de här stentuffa 30 kilometrarna. Det är bara några sekunder kvar till att starten går. Det var varmt. Ja. Man längtar efter vatten. Eller jag längtar efter vatten. Ja, men Lidingöloppet kändes bra. Vi peppade varandra jättebra tycker jag, laget. Planen höll. Knät höll. Tiden klarade jag och så vidare. Så att, ja, det var liksom check. Det var skönt. Alltså, när jag hade kommit halva loppet så kände jag att det här kommer jag ju klara. Sen blev det otroligt jobbigt på slutet, men det gick. Och jag är så nöjd. Ja, men det är jättekul att vara en del av tillståndet där. Jag känner att man får så mycket pepp och det är en väldigt fin gemenskap. Och också pepp både före och efter loppet.